ser otäckt ut. Men jag är en sån som gillar vatten och så. Man blir glad. Skrallig. Utanför Falun på Horsjöholmen hittade vi Elinor, Anton och ett gäng andra forspaddlare som fanns på plats för att göra upp i ungdomskuppen i kanotslalom. Kanotslalom är ungefär som slalom på skidor. Tävlingen avgörs genom två åk och det hela går ut på att klara ett antal portar så snabbt som möjligt. Men i kanotslalom gäller det också att ta dem från rätt håll. De grönvita ska tas medströms och de rödvita uppströms, det vill säga mot strömmen. Om man slår i portarna blir det 2 sekunders tidstillägg och om man helt missar någon så får man 50 sekunders tillägg. Elinor Rosell och Anton Svensson kommer från Västerås kanotförening och har båda paddlat i flera år. Och de får många frågor från klasskompisarna. Visst, de tycker det är häftigt, men de skulle inte våga prova. Vad tror de är rädda för? Att de skulle tippa runt och inte kunna komma i kanoten och drunkna. Nej, men de säger så. Och vad kan du säga till dem då för att de inte ska vara rädda? Det är inte farligt. Man kommer ur kanoten. Vad är det som är så roligt med kanotslalom? Man kan alltid bli bättre. Det finns alltid något som man inte kan. I fotboll till exempel kan man ju det mesta. Det kan man oftast inte här. Och jag började när jag var 7 år och så har jag hållit på 3 år och det har gått ganska skapligt. Tekniken har stor betydelse i forspaddling. Det räcker inte att vara stark. Att kunna utnyttja vattnet rätt är viktigt. Antons storebror Elias finns alltid med för att ge Västeråspaddlarna råd. Kommer du backa genom ettan till tvåan? Eller ska du köra rakt på? Jag tror jag ska köra på. Då måste man ditåt. Ja. Kommer du ihåg vad du tänkte första gången du testade? Snurra inte runt. För det gör man när man börjar. Men när man har tränat ett tag är det inga problem att snurra runt. Det löser man med en eskimosväng. Det vill säga att man snurrar tillbaka kanoten utan att ta sig ur den. Det är roligt att paddla i forsen. Visst, man blir blöt, men det är sådana smällor man får ta. Det är inte så kallt och så. Man får adrenalinkickar av dem. Det är så häftigt. Tror du att du kommer fortsätta med kanotslalom? Ja, det tror jag. Vad händer med fotbollen då? Lägger av med den. Elinor Rosell, hon lyckas ta sig ner här mot 16 och 17. Hoppar 18 och kör direkt mot målet. Och det är fullt tillåtet. Elinor valde att hoppa över de portar hon tyckte var svårast. Men tog sig snabbt igenom de andra. Det räckte till en andra plats. Anton tog alla portar i sin klass och slutade trea. Hur viktigt är placeringarna på en tävling så här? Den är inte alls viktig. Bara man har roligt. Att man deltar, det är viktigast. Ja. Vad längtar ni allra mest efter just nu? En bastu. Den här lilla killen som fick ta forsen så bra.